La merde. Ah, elle est éteinte. Anecdote. Mais y'a pas, y'a pas d'autre. Oh, jag fick han. Ja, jag sköt. Jag ska skjuta ner i hela körktornet hade jag tänkt. Jag fick han! Fan, men ta dig, jäveln. Det gör jag till där. Det är inga som gillar den här kartan, antar jag. Kan de ta ut den jävla stridsvagnen där nere? Får du poäng för det? Nej, men sen. Men det är ju poäng i... Han som är död menar du? Eller var det en annan du menar? Ja, det är rätt. Fast natt.
Död. Very good. Objective 10 is ours. Död. Nej, lever. Fan. Död. Ich werf eine Granate. Där huset. Yes. Jag tycker att händen ju. Skjuta då. Jag vet. Ja, men jag har ju en sån jävla bål. Han säger ju det. Jag kommer upp för trappan där, Jojo. Den ja. Thank you.
ja, det är två tankar och så är fyra personer på mig. Ja, jag fick det. Thank you.
Ich habe eine Granate für Sie.